Lektion 1. Pendelservice. Hej Anna, har du kollat om hotellet erbjuder en transferservice? Hej John. Ja, jag gjorde lite forskning och det visar sig att hotellet erbjuder en transferservice. Det är bra nyheter. Är det en gratis tjänst eller finns det en avgift? Jag är glad att informera dig om att transfertjänsten är gratis. Det finns ingen extra kostnad. Det är fantastiskt. Det är alltid trevligt att ha ett bekvämt och gratis transportalternativ. Absolut. Det är särskilt fördelaktigt för resenärer som vill utforska staden utan att oroa sig för transportkostnader. Definitivt. Plus, att använda hotellets buss kan spara oss besväret med att navigera i kollektivtrafiken eller ringa taxibilar. Det är en stor fördel. Det ger ett problemfritt sätt att ta sig runt och sparar tid och ansträngning. Jag håller helt med. Det är bekvämt när hotellet erbjuder sådana tjänster för att förbättra gästupplevelsen. Och det är inte bara bekvämlighet. Transferservice kan också vara ett utmärkt tillfälle att lära sig mer om det lokala området. Det är en bra poäng. Pendelförarna har ofta värdefulla insikter och rekommendationer för populära attraktioner och lokala pärlor. Exakt. De kan ge insidertips och hjälpa oss att få ut det mesta av vår vistelse. Det är som att ha en personlig guide, men utan extra kostnad. Det är en bestämd förmån. Jag kunde inte hålla med mer. Vi bör dra nytta av pendeltjänsten och utforska staden med lätthet. Absolut. Låt oss utnyttja denna kompletterande tjänst och ha en stressfri och trevlig vistelse. Låter som en plan. Låt oss hoppa på skytteln och ge oss ut på spännande äventyr i staden. Jag ser fram emot det. Tack för att du kollade och meddelade mig om pendeltjänsten. Lektion 2. Kulinarisk missöde. Hej Anna, jag hade precis en bit av den här maträtten och den smakar hemskt. Insåg du misstaget efter att du smakat det? Hej John. Åh nej, jag är ledsen att höra det. Låt mig själv smaka på det för att se vad som gick fel. Tack. Jag är inte säker på om det är kryddan eller om något annat tillsattes av misstag. Du har rätt. Det verkar finnas en ovanlig smak. Jag tror att jag tillsatte för mycket salt av misstag. Det kan vara det. Det smakar allt för salt. Finns det något sätt att fixa det? Jag kan försöka balansera det genom att tillsätta lite citronsaft eller lite socker för att motverka saltheten. Det är en bra idé. Förhoppningsvis kommer det att bidra till att förbättra smaken. Låt mig göra justeringarna och ge det en ny smak. Jag vill se till att det är helt rätt. Ta dig tid. Jag uppskattar din ansträngning att rädda skålen. Jag har gjort justeringarna. Försök igen och låt mig veta om det är bättre. Det är mycket förbättrat nu. Smakerna är mer balanserade och det är inte överväldigande salt längre. Jag är glad att höra det.
Jag ber om ursäkt för det första missödet. Tack för ditt tålamod. Inga problem. Dessa saker händer, och jag uppskattar ditt snabba tänkande för att fixa det. Allt är en del av inlärningsprocessen. Vi kan alltid lära av våra misstag och göra förbättringar. Absolut. Det är genom utmaningar som dessa som vi växer och blir bättre på det vi gör. Det är ett bra perspektiv. Jag ska se till att vara mer försiktig nästa gång för att undvika liknande missöden. Misstag händer. Det viktiga är hur vi hanterar och lär oss av dem. Jag är säker på att dina framtida rätter kommer att bli ännu mer utsökta. Tack för din uppmuntran. Jag kommer att fortsätta förbättra och sträva efter kulinarisk excellens. Jag tvivlar inte på att du kommer att uppnå det. Fortsätt med det stora arbetet och bli inte avskräckt av små motgångar. Jag uppskattar dina vänliga ord. Jag kommer ihåg att vara positiv och fortsätta experimentera i köket. Det är andan. Fortsätt utforska och skapa kulinariska läckerheter. Jag ser fram emot att smaka på fler av dina läckra skapelser i framtiden. Lektion 3. Naturparadis. Hej Anna, har du hört talas om den nya nationalparken? Andra säger att det är ett paradis för naturälskare och de som söker. Hej John. Ja, jag har hört talas om det. Parken är känd för sina hisnande landskap och olika vilda djur. Det låter fantastiskt. Jag har alltid dragits till naturen och lugnet den ger. Det är definitivt en plats att varva ner och återansluta med den naturliga världen. Skönheten i parken är oöverträffad. Jag kan föreställa mig. Finns det vandringsleder eller några specifika aktiviteter för att utforska parken? Absolut. Parken erbjuder ett nätverk av välskötta vandringsleder som tillgodoser olika svårighetsgrader. Det är perfekt. Jag tycker om att vandra och vara omgiven av naturens skönhet. Du kommer att få en god bit då. Parkens spår tar dig genom frodiga skogar, fallande vattenfall och natursköna utsiktspunkter. Det låter som en dröm som går i uppfyllelse. Jag kan inte vänta med att fördjupa mig i sådana hisnande omgivningar. Och om du har tur kan du till och med upptäcka några sällsynta arter av fåglar och djur längs vägen. Det skulle vara otroligt. Jag älskar att observera vilda djur i deras naturliga livsmiljöer. Parken är känd för sin rika biologiska mångfald. Det är en fristad för fågelskådare och naturentusiaster. Jag ska se till att ta med min kikare och kamera för att fånga skönheten i parken och dess invånare. Det är en bra idé. Du kommer att ha gott om fotomöjligheter för att visa upp parkens naturliga underverk. Jag kan redan föreställa mig de fantastiska landskapen och livfulla färger. Det kommer också att bli ett paradis för fotografering. Definitivt. Parkens naturliga skönhet kommer att inspirera dig att fånga oförglömliga stunder. Jag är verkligen upphetsad över den här resan. Det är en chans att koppla bort från det livliga stadslivet och fördjupa mig i naturens omfamning. Jag förstår helt.
Parken kommer att ge den perfekta flykten och föryngringen för sinnet, kropp och själ. Absolut. Jag är tacksam för möjligheten att utforska ett sådant naturparadis. Det är en dröm som går i uppfyllelse. Jag är glad för dig. Njut av varje ögonblick och omfamna parkens underverk. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Tack. Jag ska göra det mesta av det och skapa minnen som kommer att hålla livet ut. Lektion 4. Utomhusflykter. Hej Anna. Har du någonsin besökt den vackra parken i närheten? Det är en plats som hjälper till att rensa mitt sinne också. Hej John. Ja, jag har varit där ett par gånger. Det är en fantastisk plats för utomhusaktiviteter och avkoppling. Det låter underbart. Jag tycker att spendera tid i naturen verkligen hjälper mig att varva ner och hitta inre lugn. Jag kunde inte hålla med mer. Det är något med att vara omgiven av träd, frisk luft och naturlig skönhet som föryngrar själen. Absolut. Det är ett bra sätt att undkomma liv och rörelse i vardagen och återansluta med oss själva. Det är som en tillfällig reträtt från världens stress och oro. Naturen har ett sätt att sätta saker i perspektiv. Jag kunde inte ha sagt det bättre själv. Det är en påminnelse om enkelheten och skönheten som finns bortom våra snabba liv. Och parken erbjuder en mängd olika aktiviteter för alla att njuta av. Från vandring och cykling till picknick och fågelskådning. Det är fantastiskt. Jag älskar tanken på att utforska stigarna och fördjupa mig i naturens sevärdheter och ljud. Du kommer att bli bortskämd med val. Parken har väl markerade stigar som tillgodoser olika svårighetsgrader och natursköna utsiktspunkter längs vägen. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på dessa spår och bevittna den hisnande utsikten från första hand. Kom bara ihåg att ta med lite vatten och snacks, särskilt om du planerar att spendera hela dagen där. Bra poäng. Att hålla sig hydratiserad och fylla på bränsle är viktigt för en dag fylld med utomhusaktiviteter. Och glöm inte din solskyddsmedel och en hatt för att skydda dig mot solens strålar. Säkerhet först. Absolut. Säkerhet är av största vikt. Jag ska se till att packa dessa föremål tillsammans med min kamera för att fånga minnena. Det är en bra idé. Du vill fånga parkens skönhet och återuppleva dessa ögonblick senare. Det kommer att bli en äventyrsfylld dag. Jag är glad att fördjupa mig i naturen och allt den har att erbjuda. Jag är upphetsad för dig. Naturen har ett sätt att inspirera och ge oss energi på sätt som vi inte ens kan föreställa oss. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en påminnelse om världens underverk och vikten av att bevara dem. Njut av din tid i parken. Ta in sevärdheterna, andas in den friska luften och låt naturen utöva sin magi på dig. Tack. Jag kommer att omfamna varje ögonblick och vårda upplevelsen. Naturen är verkligen den bästa terapin. Lektion 5. Minneslådor. Hej Anna. Har du någonsin skapat en minneslåda för att bevara speciella stunder och minnesmärken?
Hej John! Ja, jag har. Minneslådor är ett underbart sätt att hålla fast vid omhuldade minnen och minnessaker. Det är fantastiskt. Jag har tänkt starta en själv. Hur bestämmer du vad du ska inkludera i din minneslåda? Det är verkligen upp till dig och vad som har betydelse i ditt liv. Jag gillar att inkludera fotografier, biljettstubbar, handskrivna anteckningar och små prydnadssaker. Det låter som en bra blandning av objekt. Det måste vara otroligt att återkomma till dessa minnen när du öppnar lådan. Absolut. Varje objekt berättar en historia och ger tillbaka en flod av känslor och minnen förknippade med just det ögonblicket. Jag kan föreställa mig. Det är som att gå tillbaka i tiden och återuppleva de värdefulla stunderna igen. Exakt. Det är ett konkret sätt att hålla fast vid det förflutna och bevara kärnan i dessa speciella tillfällen. Finns det några specifika tips du har för att organisera och lagra objekt i en minneslåda? Det är bra att sortera objekt efter kategorier eller teman. Du kan använda små behållare eller ziplockpåsar för att hålla saker organiserade i lådan. Det är en bra idé. Kategorisering av objekt gör det lättare att hitta och njuta av dem i framtiden. Det hjälper också att märka eller skriva en kort beskrivning för varje objekt. Det lägger till sammanhang och gör minnena mer levande. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Att lägga till beskrivningar kommer att förbättra berättaraspekten när du delar minnena med andra. Exakt. Minneslådor är inte bara personliga skatter utan också underbara konversationsstartare när du delar berättelser med nära och kära. Det är ett vackert sätt att ansluta och knyta an till andra genom kraften i minnen. Absolut. Minnen har ett sätt att föra samman människor och skapa varaktiga kontakter. Jag är verkligen exalterad över att starta min egen minnesbox nu. Det är ett projekt som kommer att ge glädje i många år framöver. Jag är glad för dig. Din minneslåda kommer att vara en skattkista av omhuldade stunder och en återspegling av din unika resa. Tack. Jag uppskattar din vägledning och entusiasm. Jag kan inte vänta med att inleda denna meningsfulla strävan. Lektion 6. Faktakontroll. Hej Anna. Jag har funderat på vikten av att verifiera information oberoende. Det är avgörande i dagens värld. Hej John. Jag håller helt med. Med så mycket information tillgänglig är det viktigt att faktakontroll och säkerställa noggrannhet. Absolut. Att enbart förlita sig på andras åsikter eller okontrollerade källor kan leda till felinformation och missförstånd. Det är en giltig punkt. Genom faktakontroll kan vi fatta välgrundade beslut och få en bättre förståelse för världen omkring oss. Det ger oss möjlighet att skilja fakta från fiktion och förhindrar spridning av falsk information. Exakt. Det handlar om att vara kritiska tänkare och ta ansvar för den information vi konsumerar och delar. Så, hur går du till faktakontroll? Finns det några tillförlitliga källor eller strategier du använder?
En effektiv strategi är att korsreferera information från flera välrenommerade källor. På så sätt kan du identifiera eventuella inkonsekvenser eller fördomar. Det är vettigt. Det är viktigt att samla in information från en mängd olika pålitliga källor för att få en mer omfattande bild. Dessutom kan faktakontrollorganisationer vara värdefulla resurser. De är specialiserade på att verifiera påståenden och avfärda felinformation. Det är ett bra förslag. Faktakontrollorganisationer spelar en avgörande roll för att främja noggrannhet och hålla människor ansvariga. Ett annat bra tips är att utvärdera källans trovärdighet. Leta efter expertis, öppenhet och ett åtagande för opartisk rapportering. Det är en bra riktlinje att följa. Att bedöma källans trovärdighet hjälper till att säkerställa att informationen är tillförlitlig och pålitlig. Det är också viktigt att vara medveten om våra egna fördomar och förutfattade meningar. De kan påverka hur vi tolkar och uppfattar information. Absolut. Att känna igen och utmana våra fördomar gör att vi kan närma oss information med ett mer öppet och kritiskt tänkesätt. Och om du stöter på något som verkar för bra eller chockerande för att vara sant, är det värt att faktakontrollera det innan du delar det vidare. Kloka råd. Sensationella rubriker eller clickbait-rubriker döljer ofta sanningen, så faktakontroll hjälper oss att undvika att sprida felinformation omedvetet. I slutändan handlar faktakontroll om att vara ansvarsfulla digitala medborgare och främja en mer informerad och korrekt online-miljö. Jag kunde inte hålla med mer. Faktakontroll är en viktig färdighet i dagens informationsålder och det gynnar både individer och samhället som helhet. Absolut. Låt oss fortsätta att prioritera kritiskt tänkande och faktakontroll för att säkerställa att sanningen råder. Väl sagt. Genom att göra det bidrar vi till en mer informerad och pålitlig värld. Lektion 7. Mysiga köksdofter. Hej Anna! Har du någonsin gått in i ett kök och känt dig omedelbart tröstad av doften av nybakade kakor? Hej John! Absolut. Den mysiga doften är som en varm kram för själen. Det får omedelbart köket att kännas inbjudande. Det är fantastiskt hur vissa dofter kan väcka så starka känslor och minnen. Har du några favoritdofter i köket? Definitivt. Bortsett från nybakade kakor får doften av att brygga kaffe och kanel mig alltid att känna mig mysig och nöjd. Jag håller med. Lukten av kaffe på morgonen är ett härligt sätt att börja dagen, och kanel ger en touch av värme till vilken maträtt som helst. Absolut. En annan doft jag älskar är doften av vanilj. Det är så mångsidigt och kan användas i söta och salta recept. Vanilj är underbart. Bara några droppar vaniljextrakt kan förvandla en maträtt och få den att känna sig extra speciell. Det är sant. Och låt oss inte glömma doften av färska örter. Det är som att föra in lite natur i köket. Absolut. Doften av basilika, rosmarin eller mynta kan höja smaken av en måltid och skapa en uppfriskande atmosfär.
På tal om uppfriskande ger doften av citrusfrukter som citroner och apelsiner en ljus och uppfriskande touch till köket. Du har rätt. Citrusdofter har ett sätt att väcka sinnena och få köket att kännas levande och livligt. Och låt oss inte förbise den tröstande doften av nybakat bröd. Det är en typisk köksdoft som fyller luften med värme. Åh, ja. Lukten av brödbakning i ugnen är ren lycka. Det är som en symfoni för näsan och ett löfte om läckerhet. Verkligen. Det är otroligt hur dofter kan transportera oss till olika tider och platser, väcka minnen och skapa nya. Absolut. De mysiga dofterna i köket har ett sätt att få oss att känna oss hemma och vårda vår kärlek till mat och matlagning. Lektion 8. Drömsemester. Hej Anna, har du någonsin tänkt på ditt drömsemestermål? Hej John. Absolut. Jag har alltid velat besöka ett tropiskt paradis med orörda stränder och kristallklart vatten. Det låter fantastiskt. Jag kan redan föreställa mig att slappa under en palm och njuta av solen. Vilken specifik plats kommer att tänka på för dig? Maldiverna har alltid varit högst upp på min lista. De turkosa lagunerna och lyxiga bungalover över vattnet är otroligt frestande. Maldiverna är verkligen en drömdestination. Tanken på att snorkla i korallreven och simma med färgglada fiskar är fängslande. Det är verkligen ett paradis för naturälskare. Men hur är det med dig? Var är din drömsemesterplats? Jag har alltid varit fascinerad av Japan. Blandningen av traditionell kultur och modern innovation är otroligt tilltalande för mig. Japan är ett fantastiskt val. Körsbärsblomningssäsongen och de gamla templen gör det till en unik och förtrollande destination. Absolut. Och köket. Jag har hört att sushi och ramen i Japan är utanför denna värld. Det är en foodies dröm som går i uppfyllelse. Jag kunde inte hålla mig mer. Att utforska Tokyos livliga gator och prova äkta japansk gatamat skulle vara en oförglömlig upplevelse. På tal om gatamat, har du någonsin funderat på att besöka Thailand? Det är känt för sina livliga gatumarknader och smakrika rätter. Thailand är definitivt på min bucketlist för resor. Den rika kulturen, fantastiska tempel och utsökt thailändsk mat gör det till ett måste att besöka. Jag kunde inte hålla mig mer. Och de fantastiska stränderna på platser som Phuket och Krabi är perfekta för avkoppling och varv. Absolut. Det är den perfekta kombinationen av kulturell utforskning och strandlycka. Men låt oss inte glömma Europa. Några europeiska destinationer som fångar din fantasi. Definitivt. Jag har alltid velat utforska Europas historiska städer, särskilt Rom. De gamla ruinerna och konstmästerverk är imponerande. Rom är otroligt. Colosseum, Vatikanstaten och det läckra italienska köket gör det till en drömdestination för historia och matentusiaster. Absolut. Det är fascinerande hur varje destination erbjuder en unik blandning av historia, kultur och kulinariska läckerheter.
Lektion 9. Förberedelser för en vandring. Hej Anna, vad sägs om att äta frukost innan vi går ut på vår vandring? Hej John, det låter som en bra idé. Jag känner mig redan hungrig. Vad ska vi äta till frukost? Vad sägs om några äggröra med rostat bröd och en sida av färsk frukt? Det är en mättande och energigivande måltid. Det låter läckert. Jag förbereder äggröra medan du gör rostat bröd klart. Har vi några mogna frukter? Ja, vi har några bananer och jordgubbar. De kommer att lägga till en fin touch av sötmat till vår frukost. Perfekt. Jag ska skära frukterna och ordna dem på en tallrik. Ska jag också göra lite varmt kaffe eller te? Definitivt. En kopp varmt kaffe kommer att vara den perfekta följeslagaren till vår frukost och ge oss en extra energibost. Okej, jag ska brygga en ny kanna kaffe. Ska jag ta med några snacks till vår vandring? För säkerhets skull. Ja, det är en bra idé. Låt oss packa några granola-barer och trailmix. De är lätta och bekväma att bära. Låter bra. Jag tar några granola-barer från skafferiet och vi kan blanda några nötter, torkad frukt och choklad till trailmixen. Utmärkt. På så sätt har vi något att mumsa på om vi blir hungriga under vår vandring. Ska vi också ta med några vattenflaskor för att hålla oss hydratiserade? Absolut. Vi borde alla ha en vattenflaska för att säkerställa att vi håller oss hydratiserade under hela vandringen. Okej, jag ska fylla på vattenflaskorna och packa dem i våra ryggsäckar tillsammans med snacks. Jättebra. Vi är alla redo då. Frukosten är klar, snacks är packade och vi har gott om vatten. Låt oss njuta av vår vandring. Håller med. Det kommer att bli en fantastisk dag med äventyr och utforska naturen. Låt oss få ut det mesta av det. Absolut. Låt oss omfamna skönheten i naturen och skapa minnen att vårda. Iväg åker vi. Lektion 10. Kulinariska läckerheter. Hej Anna. Har du någonsin provat att göra svamprisotto med parmesanost? Hej John. Det låter fantastiskt. Jag har aldrig gjort risotto förut, men jag är villig att prova. Hur gör vi det? Det är faktiskt ganska enkelt. Vi börjar med att sautera svampen med lite vitlök och smör tills de är gyllene och doftande. Det låter läckert. Vad gör vi då härnäst? Därefter lägger vi till arborio-riset och kokar det i 1 minut eller 2 tills det är väl belagt med smör och svamp. Jag förstår. Och sedan lägger vi gradvis till grönsaks- eller kycklingbuljongen, eller hur? Exakt. Vi lägger till en slev buljong åt gången och rör om risotton tills vätskan absorberas innan vi tillsätter mer. Det är intressant. Det hjälper riset att absorbera alla smaker. Hur länge lagar vi det? Vi fortsätter att tillsätta buljong och rör om i cirka 20 minuter tills riset är krämigt och mjukt men fortfarande något fast. Förstod det. Och när lägger vi till parmesanosten? Vi lägger till det mot slutet,
när riset är kokt. Osten smälter och ger risotto en rik och krämig konsistens. Jag kan redan föreställa mig smakerna. Vad sägs om kryddor? Behöver vi lägga till några örter eller kryddor? Vi kan lägga till lite hackad färsk timjan eller persilja för en explosion av friskhet. En nypa salt och peppar kommer också att förbättra smakerna. Det låter perfekt. Jag är glad att prova att göra svamprisotto med parmesanost. Det kommer att bli ett härligt kulinariskt äventyr. Jag är säker på att det kommer att bli fantastiskt. Risotto är en tröstande och tillfredsställande maträtt som aldrig misslyckas med att imponera. Jag kan inte vänta med att smaka på det. Tack för att du delar receptet. Låt oss samla ingredienserna och laga mat. Mitt nöje. Låt oss dyka in i smakvärlden och skapa en aptitretande svamprisotto tillsammans. Njut av! Lektion 11. Hantera tågförseningar. Hej Anna, har du någonsin upplevt en tågförsening? Hej John. Ja, tyvärr. Det var en gång när mitt tåg var försenat i timmar. Det var ganska frustrerande. Åh nej, det måste ha varit obekvämt. Vad orsakade förseningen? Det berodde på ett mekaniskt problem med tåget. De var tvungna att ta in ett annat tåg för att ersätta det. Det låter som en stor störning. Gav de några uppdateringar eller information under förseningen? Ja, de gjorde meddelanden över intercom, men informationen var begränsad. De bad om ursäkt för besväret. Jag förstår. Erbjuder de några alternativa transportalternativ? Ja, de ordnade för bussar för att transportera passagerare till närmaste station där vi kunde ta ett annat tåg. Det är bra att veta. Hur passerade du tiden under förseningen? Jag hade en bok med mig, så jag läste för att fördriva tiden. Vissa människor lyssnade på musik eller pratade med andra passagerare. Det är viktigt att hitta sätt att hålla dig sysselsatt under oväntade förseningar. Gav de någon ersättning för besväret? Ja, de erbjöd ersättning i form av kuponger för framtida tågresor. Det var en gest för att kompensera för de besvär som orsakats. Det är en tankeväckande gest. Det hjälper till att lindra frustrationen lite. Påverkade förseningen ditt schema avsevärt? Ja, tyvärr missade jag ett viktigt möte på grund av förseningen. Det var ganska nedslående. Jag förstår hur frustrerande det måste ha varit. Hade du någon möjlighet att omplanera mötet? Jag kontaktade deltagarna i mötet och förklarade situationen. Tack och lov. De förstod och planerade om det för en annan dag. Det är tur. Det är viktigt att kommunicera med andra när oväntade förseningar påverkar våra planer. Förhoppningsvis behöver du inte uppleva sådana förseningar igen. Absolut. Det är alltid bra att vara beredd på oförutsedda omständigheter när du reser. Jag hoppas på smidiga och problemfria resor i framtiden. Verkligen. Låt oss hoppas på mer tillförlitliga tågtjänster och färre förseningar. Säkra resor.
Lektion 12. Behandla dig själv. Hej Anna, har du någonsin gått på shopping? Det är alltid trevligt att unna sig själv då och då. Hej John. Ja, jag har haft några shoppingturer tidigare. Det kan vara ett roligt sätt att skämma bort och belöna dig själv. Vad sägs om dig? Absolut. Det känns fantastiskt att spendera på något du har haft ögonen på. Det är en form av egenvård och firande. Jag håller med. Det är viktigt att erkänna vårt hårda arbete och behandla oss själva för att uppnå milstolpar. Vad är din favoritsak att spendera på? Jag njuter av att unna mig nya böcker. Jag älskar känslan av att bläddra igenom nya sidor och dyka in i en ny historia. Det låter underbart. Böcker kan transportera oss till olika världar och ge en välbehövlig flykt. Vilka andra saker gillar du att spendera på? Jag tycker också om att investera i kvalitetshörlurar. Bra ljudkvalitet förbättrar min musik- och podcastlyssningsupplevelse. Det är ett bra val. Att ha bra hörlurar kan göra en betydande skillnad i hur vi njuter av vår favoritmusik eller podcast. Några andra avlat du vill dela med dig av? Jag har en svaghet för gourmetchoklad. Jag kan inte motstå frestelsen att prova unika och exotiska smaker. Jag kan relatera till det. Choklad är en härlig godbit som kan ge omedelbar glädje. Har du några tips för en lyckad shoppingrunda? Ett tips är att sätta upp en budget i förväg. Det hjälper till att undvika överutgifter och säkerställer en skuldfri upplevelse. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Det är viktigt att hitta en balans mellan att behandla oss själva och att vara medveten om vår ekonomi. Några andra råd? Ett annat tips är att göra en önskelista med saker du verkligen önskar. Det hjälper till att prioritera dina inköp och förhindrar impulsivt köp. Det är en bra strategi. Att ha en önskelista håller oss fokuserade och minskar chansen att ångra våra köp senare. Tack för att du delar med dig av dessa tips. Du är välkommen. Det är alltid ett nöje att utbyta idéer. Kom ihåg att behandla oss själva är ett sätt att öva egenvård och fira våra prestationer. Lektion 13. Fitness och äventyr. Hej Anna, har du börjat en ny träningsrutin? Hej, jag hörde att du började ett nytt träningspass. Hej John. Ja, jag gick nyligen med i en fitnessklass. Det har varit ett stort äventyr hittills. Vad sägs om dig? Har du provat något nytt på sistone? Det är fantastiskt. Att prova nya träningsrutiner kan vara spännande. När det gäller mig har jag utforskat vandringsleder i mitt område. Det är ett underbart sätt att hålla sig aktiv och njuta av naturen. Det låter som mycket roligt. Vandring gör att du kan fördjupa dig i skönheten i naturen medan du får ett bra träningspass. Några tips för någon som vill börja vandra. Definitivt. Börja med kortare och enklare spår för att bygga upp din uthållighet. Se till att bära lämpliga skor och packa väsentligheter som vatten, snacks och en karta. Tack för råd. Jag kommer att ha det i åtanke. På tal om träning, vilken typ av övningar gör du i din fitnessklass?
I min fitnessklass gör vi en kombination av styrketräning och konditionsträning. Det hjälper till att förbättra den totala konditionen och bygga uthållighet. Det låter som ett väl avrundat träningspass. Det är viktigt att integrera både styrka och konditionsträning för optimal hälsa. Hur ofta går du på din fitnessklass? Jag går på fitnessklassen 3 gånger i veckan. Det är en bra balans för mig, vilket ger tillräckligt med tid för vila och återhämtning mellan sessionerna. Det är en bra frekvens. Konsistens är nyckeln när det gäller fitness. Har du några favoritövningar eller rutiner? Jag tycker om kretsträning eftersom det håller mig engagerad och utmanar olika muskelgrupper. Det är ett bra sätt att blanda ihop saker och förhindra tristess. Kretsträning låter intensiv men effektiv. Jag måste ge det ett försök. Förutom träning, har du haft några andra äventyrliga upplevelser nyligen? Ja, jag åkte på en campingresa förra månaden. Det var ett fantastiskt äventyr, att kunna koppla bort från teknik och få kontakt med naturen. Det låter som en uppfriskande tillflyktsort. Camping låter dig varva ner och ladda. Gjorde du några utomhusaktiviteter under resan? Absolut. Vi åkte kajakpaddling på en närliggande sjö och vandrade i de omgivande lederna. Det var en perfekt blandning av avkoppling och äventyr. Det låter så mycket roligt. Det är viktigt att hitta balans i livet och få tid för både fitness och äventyr. Fortsätt utforska och njut av dina resor. Tack. Jag kunde inte hålla med mer. Livet handlar om att hitta rätt balans och omfamna nya upplevelser. Önskar dig många spännande äventyr och uppfyllande träningspass också. Lektion 14. Effektiv kommunikation. Hej Anna! Har du lärt dig några nya strategier för effektiv kommunikation? Kom bara ihåg att kommunicera och vara ärliga mot varandra. Hej John! Ja, jag har arbetat med att förbättra min kommunikationsförmåga. Det är viktigt att uttrycka sig tydligt och lyssna aktivt. Vad sägs om dig? Absolut. Effektiv kommunikation är nyckeln till att bygga starka relationer. Jag har lärt mig om aktivt lyssnande och kraften i icke-verbala ledtrådar. Det är fascinerande. Aktivt lyssnande är en värdefull färdighet. Det visar att du verkligen bryr dig om den andras tankar och känslor. Vilka är några icke-verbala ledtrådar du har upptäckt? Icke-verbala ledtrådar inkluderar att upprätthålla ögonkontakt, nicka för att visa förståelse och använda lämpliga ansiktsuttryck. De kan förbättra vår kommunikation och förmedla meddelanden effektivt. Det är intressant. Icke-verbala ledtrådar kan tala mycket utan att säga ett ord. Det är viktigt att vara medveten om vårt kroppsspråk och hur det påverkar våra interaktioner. Några andra tips för effektiv kommunikation. Ett tips är att vara uppmärksam på vår röstton. En lugn och respektfull ton kan göra en betydande skillnad i hur vårt meddelande tas emot. Det ger en positiv ton för konversationen. Det är en bra poäng. Vår röstton kan påverka det övergripande humöret och resultatet av en konversation. Det är också viktigt att välja våra ord noggrant. Vad sägs om att hantera meningsskiljaktigheter? När det gäller meningsskiljaktigheter är det viktigt att vara lugn och respektfull. Aktivt lyssnande blir ännu viktigare under dessa tider.
Vi bör sträva efter att förstå den andra personens perspektiv. Jag håller med. Det är viktigt att närma sig meningsskiljaktigheter med ett öppet sinne och en vilja att hitta en lösning. Att hitta gemensam grund och kompromissa kan leda till bättre resultat. Några andra tankar om effektiv kommunikation. En annan aspekt är att vara medveten om kulturella skillnader i kommunikationsstilar. Olika kulturer har olika normer och förväntningar. Det är viktigt att vara känslig och anpassa sig därefter. Absolut. Kulturell medvetenhet spelar en viktig roll i effektiv kommunikation, särskilt i en mångsidig värld. Det hjälper oss att undvika missförstånd och främja bättre kontakter. Tack för att du delar med dig av dessa insikter. Du är välkommen. Kommunikation är en process för livslångt lärande. Låt oss fortsätta att öva och förbättra våra färdigheter, både i personliga och professionella miljöer. Jag kunde inte hålla med mer. Effektiv kommunikation är en värdefull färdighet som kan påverka alla delar av våra liv positivt. Här är för att bygga meningsfulla kontakter genom bättre kommunikation. Skål för det! Låt oss fortsätta lära och växa. Önskar dig framgångsrika och hjärtliga samtal. Ta hand om dig. Lektion 15. Helgplaner. Hej Anna, i alla fall. Några planer för helgen. Det är alltid skönt att ha något att se fram emot. Hej John. Ja, jag planerar att besöka en lokal konstutställning. Jag älskar att utforska olika konstformer. Vad sägs om dig? Har du några spännande planer? Låter som en underbar plan. Jag funderar på att åka på en cykeltur längs den natursköna kustvägen. Det är ett bra sätt att njuta av naturen och få lite motion. Det låter fantastiskt. Cykling är inte bara en rolig aktivitet utan också ett bra sätt att hålla sig aktiv. Har du några favoritrutter eller destinationer för dina cykelturer? Jag tycker om att rida längs stranden, med havsbrisen och vacker utsikt. Det finns också en närliggande park med en dedikerad cykelväg som jag ofta besöker. Det är fridfullt och fridfullt. Det låter härligt. Att vara nära naturen medan du cyklar måste vara uppfriskande. På tal om naturen, har du någonsin vandrat i bergen? Ja, jag har. Att vandra i bergen är en helt annan upplevelse. Den friska luften, hisnande vyer och känslan av prestation när du når toppen är verkligen anmärkningsvärda. Det låter som ett utmanande men givande äventyr. Jag har alltid velat prova att vandra i bergen. Några tips för nybörjare som jag. Absolut. Börja med kortare och enklare spår. Gradvis öka svårighetsgraden. Se till att bära lämpliga skor och bära väsentligheter som vatten, snacks och ett första hjälpen-kit. Tack för tipsen. Jag kommer att ha dem i åtanke. Om du går tillbaka till helgen, förutom cykling, har du några andra hobbyer eller aktiviteter du tycker om? Jag brinner också för fotografering. Jag älskar att fånga ögonblick och scener som inspirerar mig. Det är ett kreativt utlopp som låter mig uttrycka mig på ett unikt sätt. Fotografering är en underbar hobby. Det låter dig bevara minnen och se världen ur ett annat perspektiv. Har du några favoritämnen eller teman för dina fotografier?
Jag tycker om att fånga landskap, särskilt under gyllene timmen när belysningen är magisk. Jag älskar också att fotografera uppriktiga ögonblick av människor, eftersom det fångar deras äkta känslor. Det låter fantastiskt. Landskap och uppriktig fotografering kan vara riktigt fängslande. Jag ska också försöka fotografera som en hobby. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Du är välkommen. Fotografering är ett vackert sätt att uttrycka sig själv. Jag är säker på att du kommer att njuta av det. Kom ihåg att det viktigaste är att ha kul och låta din kreativitet flöda. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för uppmuntran. Här är en helg fylld med inspiration och äventyr. Njut av din cykeltur och fotosessioner. Tack. Önskar dig en härlig tid på konstutställningen. Låt oss få ut det mesta av våra helger och skapa minnesvärda upplevelser. Var försiktig. Lektion 16. Utforska närliggande platser. Hej Anna, utmärkt. Hur långt är det härifrån? Jag vill inte spendera för mycket tid på att resa. Hej John. Det är faktiskt ganska nära. Det är bara cirka 20 minuters bilresa härifrån. Det är ett bekvämt läge för en snabb tillflyktsort. Vad tänker du göra? Det låter perfekt. Jag funderade på att besöka en närliggande botanisk trädgård. Jag har hört att det är en vacker plats med olika växtarter och fantastiska landskap. Låter som en underbar plan. Att utforska en botanisk trädgård kan vara en lugn och uppfriskande upplevelse. Finns det en entréavgift för trädgården? Ja, det finns en entréavgift, men det är ganska rimligt. Det är definitivt värt det med tanke på skönheten och lugnet du kan uppleva där. Dessutom hjälper det till att stödja underhållet av trädgården. Det är bra att veta. Att stödja underhållet av sådana platser är viktigt för deras bevarande. Finns det några specifika höjdpunkter eller attraktioner i den botaniska trädgården? Ja, det finns flera höjdpunkter. Det finns ett växthus som visar tropiska växter, en japansk trädgård med en lugn damm och till och med en fjärilsträdgård. Det är en fest för ögonen. Det låter som om det finns något för alla. Mångfalden av attraktioner gör det ännu mer intressant. Finns det någon speciell tid på året när trädgården är som bäst? Trädgården är vacker hela året, men våren och sommaren är särskilt levande. Blommande blommor och frodig grönska skapar en fantastisk atmosfär. Det är en syn att se. Jag kan föreställa mig de livfulla färgerna och doftande blommorna. Det måste vara en behandling för sinnena. Finns det några ytterligare aktiviteter eller bekvämligheter på trädgården? Ja, det finns ett café där du kan ta ett mellanmål eller en kopp kaffe. De erbjuder också guidade turer om du är intresserad av att lära dig mer om växterna och deras historia. Det är fantastiskt att höra. Att ha ett café och guidade turer bidrar till helhetsupplevelsen. Det är ett perfekt tillfälle att lära sig och slappna av på samma gång. Är fotografering tillåtet i trädgården? Ja, fotografering är tillåtet för personligt bruk. Det är ett bra ställe att fånga några fantastiska naturbilder. Var bara uppmärksam på andra besökare och undvik att störa växter och vilda djur. Det är bra att veta. Jag ska se till att fånga några vackra stunder samtidigt som jag respekterar omgivningen. Tack för att du delar med dig av all denna information.
Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde ge dig detaljerna. Jag är säker på att du kommer att ha en minnesvärd tid att utforska den botaniska trädgården. Njut av ditt besök. Tack. Jag ser fram emot det. Det är alltid spännande att upptäcka nya platser nära hemmet. Ha en bra dag och ta hand om dig. Tack. Var försiktig och njut av varje ögonblick av ditt besök. Om du behöver fler rekommendationer, fråga gärna. Tills nästa gång. Lektion 17. Fitnessrutin. Hej Anna. Jag försöker göra det 3 gånger i veckan för att ge mina muskler tillräckligt med tid att återhämta sig. Hur ofta tränar du? Hej John. Det är fantastiskt att du har en strukturerad rutin. Jag siktar på minst 4 dagar i veckan, blandar konditionsträning och styrketräning. Det hjälper mig att hålla mig energisk och upprätthålla en hälsosam livsstil. Det är imponerande. Det är viktigt att hitta en balans mellan träning och vila. Vilken typ av konditionsträning brukar du införliva i din rutin? Jag tycker om en mängd olika konditionsträningar för att hålla saker intressanta. Löpning, cykling och dans är några av mina favoriter. Det är ett bra sätt att få upp min hjärtfrekvens och bränna kalorier. Det är utmärkta val. Att blanda olika aktiviteter håller dina träningspass engagerande. Vad sägs om styrketräning? Fokuserar du på några specifika muskelgrupper? Ja, jag gillar att rikta in mig på olika muskelgrupper under mina styrketräningspass. Jag brukar inkludera övningar för mina armar, ben och kärna. Det hjälper mig att bygga styrka och förbättra min övergripande kondition. Det är smart. Att arbeta med olika muskelgrupper säkerställer en väl avrundad träning. Följer du ett specifikt program eller skapar du dina egna övningar? Jag följer en kombination av fördesignade träningsprogram och skapar mina egna övningar. Det håller saker intressanta och låter mig anpassa min rutin baserat på mina fitnessmål. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att anpassa din rutin hjälper dig att hålla dig motiverad och fokuserad. Hur säkerställer du att du använder rätt form under dina övningar? Form är avgörande för att förhindra skador och maximera effektiviteten för varje övning. Jag tittar ofta på onlinehandledning eller söker vägledning från tränare för att säkerställa att jag utför övningarna korrekt. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Rätt form är avgörande för säkerhet och optimala resultat. Har du märkt några betydande förändringar eller fördelar sedan du började din träningsrutin? Absolut. Regelbunden träning har förbättrat min uthållighet, ökat min styrka och ökat mitt allmänna humör. Det har också hjälpt mig att behålla en hälsosam vikt och förbättrat min kroppssammansättning. Det är fantastiskt. Träning har så många positiva effekter på både vårt fysiska och mentala välbefinnande. Hur lyckas du hålla dig motiverad och konsekvent med din rutin? Att hålla sig motiverad kan vara en utmaning, men jag tycker att sätta realistiska mål, spåra mina framsteg och hitta träningskompisar eller gå med i fitnesssamhällen håller mig ansvarig och motiverad. Det är utmärkta strategier. Ansvarsskyldighet och stöd kan göra stor skillnad när det gäller att hålla sig konsekvent. Har du några tips till någon som vill börja träna regelbundet? Visst, börja med små, uppnåbara mål och öka gradvis intensiteten och varaktigheten på dina träningspass. Hitta aktiviteter du tycker om
Och kom ihåg att lyssna på din kropp och ge dig själv vilodagar. Det är värdefulla tips. Att börja smått och lyssna på din kropp är nyckeln till att bygga en hållbar träningsrutin. Tack för att du delar med dig av dina insikter och erfarenheter. Lektion 18. Semesterplanering. Hej Anna! Att planera en semester kan vara överväldigande. Vilka är några viktiga saker du behöver tänka på när du organiserar en resa? Hej John! Du har rätt. Semesterplanering kräver noggrann övervägning. Några viktiga faktorer att tänka på är destination, budget, boende, transport och aktiviteter. Det är en omfattande lista. Att välja rätt destination är avgörande. Hur bestämmer du vanligtvis en destination för din semester? Jag tänker på mina intressen, tiden på året och vilken typ av upplevelse jag vill ha. Jag undersöker också olika destinationer för att lära mig om deras attraktioner, väder och säkerhet. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att samla in information och överväga olika faktorer kan hjälpa dig att fatta ett välgrundat beslut. Vad sägs om att sätta en budget för resan? Att sätta en budget är viktigt för att undvika överutgifter. Jag bestämmer hur mycket jag har råd med transport, boende, mat, aktiviteter och eventuella extra kostnader. Det är klokt. Att ha en tydlig budget hjälper dig att prioritera dina utgifter och få ut det mesta av dina resurser. Vad sägs om att hitta ett lämpligt boende? Att hitta lämpligt boende beror på destinationen och personliga preferenser. Jag överväger faktorer som plats, bekvämligheter, pris och recensioner från tidigare gäster. Det är viktiga faktorer att tänka på. Plats och bekvämligheter kan i hög grad påverka din övergripande upplevelse. Hur hanterar du vanligtvis transportarrangemang? Transportarrangemangen kan variera beroende på destination. Jag undersöker tillgängliga alternativ som flyg, tåg eller hyrbilar och jämför priser och bekvämlighet. Det är praktiskt. Att utvärdera olika transportalternativ kan hjälpa dig att hitta det mest effektiva och kostnadseffektiva sättet att ta sig runt. Vad sägs om planeringsaktiviteter? Planeringsaktiviteter beror på destinationen och resenärernas intressen. Jag undersöker populära attraktioner, landmärken, lokala evenemang och utomhusaktiviteter. Det låter spännande. Genom att undersöka aktiviteter kan du få ut det mesta av din tid och uppleva höjdpunkterna på din destination. Hur organiserar du all denna information? För att hålla mig organiserad skapar jag en resplan med alla nödvändiga detaljer som flygtider, hotellbokningar och planerade aktiviteter. Det hjälper mig att hålla mig på rätt spår under resan. Det är en bra idé. Att ha en resplan säkerställer att du inte missar något viktigt och hjälper dig att få ut det mesta av din tid. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Semesterplanering kan vara roligt och spännande med rätt tillvägagångssätt. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare råd, fråga gärna. Lyckliga resor! Tack. Dina tips och råd har varit ovärderliga. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till. Jag kommer definitivt att nå ut om jag behöver mer vägledning. Ha en fantastisk dag!
Lektion 19. Reseförberedelser. Hej Anna, jag planerar en resa utomlands. Finns det något annat jag bör tänka på innan jag bokar? Hej John. Det är spännande. Förutom de vanliga övervägandena, glöm inte att kontrollera visumkraven för din destination. Ja. Jag glömde nästan visumet. Hur får jag reda på om jag behöver en och hur ansöker jag om den? Du kan besöka ambassaden eller konsulatets webbplats för det land du planerar att besöka. De kommer att ge information om viseringskrav och ansökningsprocessen. Det är vettigt. Jag kommer att se till att kolla ambassadens webbplats för nödvändig visuminformation. Finns det några andra viktiga dokument jag bör ta hand om? Absolut. Glöm inte att se till att ditt pass är giltigt i minst 6 månader efter ditt planerade returdatum. Det är också en bra idé om att göra kopior av viktiga dokument som ditt pass och reseförsäkring. Bra poäng. Jag dubbelkontrollerar mitt pass utgångsdatum och kopierar alla viktiga dokument innan jag åker. Vad sägs om reseförsäkring? Är det nödvändigt? Reseförsäkring rekommenderas starkt. Det ger täckning för oväntade händelser som medicinska nödsituationer, avbokningar eller förlorat bagage. Det är bättre att vara beredd. Jag förstår. Jag kommer definitivt att titta på att få reseförsäkring för att skydda mig mot oförutsedda omständigheter. Finns det något annat jag bör tänka på? Det är alltid en bra idé om att undersöka de lokala sederna och traditionerna på din destination. Respekt för lokal kultur går långt och kan förbättra din upplevelse. Det är ett bra tips. Jag kommer att se till att bekanta mig med de lokala sederna för att säkerställa att jag är respektfull och undviker kulturella missförstånd. Tack. Du är välkommen. Att vara kulturellt medveten kan göra din resa roligare och meningsfullare. Om du har fler frågor eller behöver ytterligare hjälp, fråga gärna. Ha en fantastisk resa! Tack. Jag uppskattar din vägledning och stöd. Jag kommer att vara säker på att nå ut om jag behöver mer information. Ha en underbar dag. Lektion 20. Balans mellan arbete och privatliv. Hej Anna. Jag har kämpat för att hitta rätt balans mellan arbete och privatliv. Några tips om hur man uppnår det. Hej John! Att balansera arbete och privatliv kan vara utmanande, men det är viktigt för det allmänna välbefinnandet. Ett tillvägagångssätt är att sätta tydliga gränser och prioritera egenvård. Låter som en bra balans. Jag ska prova och se hur det fungerar för mig. Hur hanterar du personligen din balans mellan arbete och privatliv? Jag ser till att skapa en rutin och hålla mig till den. Jag tilldelar specifik tid för arbete, familj, hobbyer och avkoppling. Det hjälper mig att upprätthålla en känsla av kontroll och undvika utbrändhet. Det är en bra strategi. Att ha en strukturerad rutin kan ge en känsla av stabilitet och förhindra att arbetet tar över alla aspekter av livet. Vad sägs om att koppla ur jobbet under personlig tid? Det är viktigt att koppla bort från jobbet när du är ledig. Jag stänger av aviseringar, undviker att kontrollera e-postmeddelanden och ägnar kvalitetstid åt aktiviteter jag tycker om och umgås med nära och kära. Det är vettigt.
Att koppla bort från jobbet gör att vi kan ladda och fullt ut engagera oss i personliga aktiviteter. Hur hanterar du arbetsrelaterad stress? När jag känner mig stressad övar jag stresshanteringstekniker som djup andning, träning och mindfulness. Jag ser också till att ta regelbundna pauser och prioritera egenvårdsaktiviteter. Det är bra strategier. Att ta hand om vårt mentala och fysiska välbefinnande är viktigt för att hantera arbetsrelaterad stress. Vad sägs om att sätta realistiska förväntningar? Att ställa realistiska förväntningar är nyckeln. Det är viktigt att känna till våra gränser och kommunicera dem effektivt. Att lära sig att säga nej när det behövs och delegera uppgifter kan också hjälpa. Det är en värdefull lektion. Att lära sig att säga nej och delegera uppgifter kan hindra oss från att ta på oss för mycket och känna oss överväldigade. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Du är välkommen. Att hitta balans mellan arbete och privatliv är en pågående process, men det är värt att sträva efter. Om du har ytterligare frågor eller behöver mer råd, fråga gärna. Lycka till! Tack. Din vägledning har varit ovärderlig. Jag uppskattar ditt stöd. Jag kommer definitivt att kontakta om jag behöver ytterligare hjälp. Ha en fantastisk dag. Lektion 21. Planera en lokal resa. Hej Anna. Jag hittade en charmig stad i närheten. Vi kan ta en lokalbuss från vår närmaste stad. Det låter bra. Hur lång tid tar bussresan till staden? Jag är inte säker på den exakta restiden. Låt mig kolla schemat åt dig. Tack. Det är viktigt att veta restiden för att planera vår dag effektivt. Jag kollade. Bussresan från vår stad till staden tar ungefär 1 timme. Det är inte så illa. Vi kommer att ha gott om tid att utforska staden och njuta av dess skönhet. Absolut. Staden är känd för sina pittoreska landskap, så vi kan få ut det mesta av vårt besök. Jag är glad över att uppleva stadens charm. Finns det några specifika platser vi bör besöka? Ja, det finns en lokal park med fantastiska trädgårdar som vi inte bör missa. Det låter underbart. Att utforska parken gör att vi kan uppskatta stadens naturliga skönhet. Verkligen. Vi kan också ta en lugn promenad genom stadens centrum och besöka lokala butiker och kaféer. Det låter som en plan. Det kommer att vara trevligt att fördjupa oss i den lokala atmosfären och prova lokala delikatesser. Absolut. Att prova lokala rätter är alltid en höjdpunkt på varje resa. Jag ser fram emot det. Jag också. Det kommer att bli en minnesvärd dagsutflykt, upptäcka staden och njuta av dess unika erbjudanden. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss se till att fånga stadens skönhet med massor av bilder. Definitivt. Jag tar med mig kameran för att bevara minnena. Det kommer att bli en fantastisk dag. Jag kan inte vänta. Tack för att du följde med mig på detta äventyr. Jag är säker på att vi kommer att ha det bra.